Ja, hejsan på er, pojkar och flickor, kärringar och gubbar, Jan-Erik Kajster här. Även kallar årskort och går ledsen ut och åker tåg, men det gör jag inte just nu. Nu sitter jag på min fina balkong här på Nynäsvägen 84 i Haninge. Och ja, det är tisdag den 13 oktober. Ja, vi är snart inne i halva oktober, det går fort nu va. Det är, ja, 13, det är 2 månader kvar till Lucia. Det är bara att börja bunkra saffran och göra lussekatter och köpa några små russin och stoppa i också va? Ja, så är det va. Ja, det är fantastiskt vad det går, tiden går fort. Det är väl runt den 13, om det inte var den 12 va, så man byter tidtabell. Och då slutar ju också SJ att köra nattågen upp till Norrland, vilket jag tycker är väl lite synd om jag ska vara riktigt ärlig. Men mer om det senare, så brukar jag säga i alla sina filmer. Man ska börja säga någonting och säga mer om det senare, så måste ni fortsätta att lyssna och träffa mig då. Just nu så är det lite mulet, faktiskt lite kallt och rått här på min balkong. Jag har ju för sig elfläkten här bredvid mig, men jag satt inte på den för jag tänkte att jag ska se kan klara mig utan då, så vi inte får ljudet ifrån den då. För den brukar gå och föra lite oväsen kring det då. Men i morse var det fint, jag vaknade till en alldeles strålande morgon, det var lite kallt. Och vi gick ut, jag träffade här, vi gick ut med hundarna. Eller hunden, ser fortfarande hundarna, det hänger kvar. Hunden då var samma som min grannen här då. Då hade jag shorts på mig då. Och här ska du ha shorts på dig, det är bara 4 grader eller vad? Nej, det var väl 9 grader kanske. Det var lite småkallt, men efter en stund så blev det bättre när solen gick upp. Det var riktigt fin då. Och ja, det kan väl hänga med, jag gjorde en liten introduktion där nere. Så ner till Eskilsparken då. Så där. Ja, god morgon på er, pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Jan och Kajsa här. Ute och tar en promenad i Eskilsskogen, eller Eskilsparken kanske vi ska kalla det för. Och tillsammans med, ja, Harriet, hennes väninna och lilla hunden Susse. Det är en fantastiskt fin dag idag. Då är det tisdag och det är den 13 oktober. Och ja, det är lite småsvalt ska jag säga nu på morgonen. Va? Men solen skiner. Det ser ut att kunna bli riktigt hyfsad då. Ja, jag går faktiskt i shorts, men det slipper ni se. Va? Men det är lite småsvalt. Men jag har ju å andra sidan en skön tröja på mig, så att det jämnar väl ut sig på det hela. Jag ser lite varmt här uppe, så det svalar länge ner och åker in bena så. Men det stora hela hänger det väl ihop, skulle jag vilja påstå. Jag passar på att ta och lära mig att filma med den här kameran. Den är ju lite speciell. Och det är alltid kul att läsa någonting nytt. Va? Det är alltid skojigt att läsa, bara känna att man har lärt sig att kunna någonting mer än vad man kunde tidigare. Då, så är det. Jag hoppas vi får en fin dag. Vi går väl vidare och ser om de har dragit iväg där med hundarna. Så jag måste nog sätta lite fart. Men har du så väldigt bra så syns vi senare idag. Kanske i en snackisfilm. Hej då! Ja, det var väl trevligt där nere va? Jag fick se lite annat också va? Ja, jag tog passa på att filma lite andra bilder också när jag var ute och vandrade med Harriet va? Sen har vi under dagen varit hemma hos Harriet en hel del också då va? Och ja, vi har haft softat där och lite grann haft det skönt. Jag har käkat av hennes godis också till exempel. Hon har ett lite extra förråd av godis i sin lägenhet som jag brukar njuta av. Titta på TV, titta på presskonferensen med Folkhälsomyndigheten och sånt där. Apropå det, just nu har Harriet kommit upp och besökte mig. Så nu håller hon på att laga lite middag med tanke av att jag skulle göra middagen också. Men jag var tvungen att passa på att prata och träffa er nu så att innan mörkret kommer var det lite svårt. Men just nu är det bra ljus. Det är perfekt, liksom väl avvägt ljus. Nu kan vi inte skylla på någonting. Va? Apropå laga mat, då, vi var nere och handlade på Coop i port 73. Då. Jag brukar inte vara och handla på Coop, vi handlar på Willys nu. Men ja, grannen här ville handla på Coop. Och jag gick dit, jag har varit där tidigare, inte så att det var en nyhet för mig. Men jag passade på, de andra gick ju runt damerna då. Och shoppade det som de tyckte de ville ha. Men jag passade på liksom att gå runt och kolla vad som fanns där. Och då inser jag ju att den här Coop-butiken vi har här på Port 73, den är otroligt riklig när det gäller mat. Alltså det är helt otroligt vad mycket grejer det finns. Jag tror att till och med Thomas Rodén, det är han som har höga krav, skulle vara ganska nöjd med utbudet. Jag gick runt och hittade det mest. Jag tycker det är lite fascinerande hur mycket grejer det fanns där. Och det är frukt och grönsaker som alltid brukar vara lite svårt då. Det fanns så mycket fräscha saker och mycket olika saker, lite annorlunda saker. Jag hittade ett specialpris på en liten svamp som heter shimeji va. Jag ser bilder på den här då va. Det fanns vit shimeji och brun shimeji. Jag har aldrig sett sån svamp för 15 kronor asken kostar, vilket jag tyckte måste vara jättebilligt pris då. Så jag var tvungen att googla på plats då va. Och det är någon speciell japansk svamp då. Jag vågar ju inte köpa den. Vi får fläskfilé förresten. Nu har jag inte gjort ordning fläskfilé då.
Där är nog smakat alldeles utmärkt med så här shimeji till fläskfilé. Jag vet inte, är det någon som har provat den här svampen? Thomas, du som kan allt om mat, eller ja, någon annan kanske? Ja, provat den svampen. Kan ju goda tips på vad man gör med shimeji. Det fanns kassavarot och det fanns sötpotatis har vi aldrig gjort heller. Vad gör man med sötpotatis? Det är konstigt. Vi köper liksom bara det vanliga som vi gillar och som vi alltid äter och njuter av. Jag menar lax och sånt där va. Det fanns ju massa kul grejer där va. Ja, jag måste komma tillbaka och låta shoppa loss någon gång va. Ja, så är det. Okej, jag kanske får tips på vad jag gör med shimeji svampen. Får jag det tillräckligt snabbt kan jag nog köpa någon imorgon eller så om vi har vägarna förbi va. Ja, så är det. Apropå vägarna, så vi kommer tillbaka till det här med rollen också. Jag fick brevkontakt idag med en utav en kille då, så jag killar i min ålder tror jag, ungefär ingen. Ja. Vi har mycket gemensamt han och jag tänker inte gå in på detaljer, för jag vet inte om han vill vara med och synas i de här sammanhanget. Han tog inte kontakt via YouTube, utan han hade mejlkontakt med mig då. Men vi känner varandra, han har årskort guld, har haft i många år. Och han åker också nu med årskort guld, SJ då va. Eller årskort guld va. Och jag frågade honom vad han åkte tåg då va. Och det gjorde han håller avstånd och så, men han åker tåg då. Vilket jag ju inte gör, så ni vet, jag fegar ju då. Men hans argument för det, vilket jag tycker var ett väldigt bra argument, jag kan inte bara sitta hemma och gloa. Nu har jag ju då besök utav Harriet ofta då, så vi har ju liksom en annan värld också förutom tåget då. Så det går bra, men han tycker det är kul att åka tåg. Han förde ett resonemang i mig kring vad som händer då. Han har ju årskort guld nu, och nu kan han ju inte åka natto sen då efter den 12 december. Ja, natto kan han åka, men han kan inte åka upp till Norrland då. Så han har försökt vara i kontakt med SJ och framförallt med Kissa med några andra också. Kan jag åka med det här resplustillägget för länstrafiken? Det borde ju gå ända upp till Riksgränsen i alla fall. På samma sätt som det gäller till Charlottenberg och till Hylje. Men han skulle forska vidare på det. Så gav vi honom uppdrag också. Jag vet inte om han tog uppdraget att forska. Vad händer i Norge sedan? Kommer årskortet gälla på SJs trafik i Norge då? Det är ju en spänning då. Det är sånt där som jag räknar med att vi får. Jag är optimist, jag räknar med någon form av vaccin kring årsskiftet eller början på nästa år. Och då kanske även undertecknaren kan våga sig ut och åka tåg igen då. Och då skulle jag gärna vilja åka till Norrland. Kanske är ute och skaka tass med Thomas Brodén om han har tid att komma ner till stationen. När jag åker förbi. Ja, men vi får se, det är långt fram tills dess då. Jag kan ju ta med mig lite Gebbestads arsovis till honom då. Vi byter honom med det. Men han har varit inne och kollat då, nu ska vi kan hitta. Jag pratar för mig med oss som vanligt, någon som vad heter det? Som skramlar här va. Nu fick jag väl inte med det av någon konstant, missade jag just idag. Men han har varit inne och kollat på den norska SJ-sajten då va. Och gav några prisexempel. Ser de här nu, jag har inte med mig de här på pratpapperna. Vad det kostar att åka från Moiran upp till Bodø. Och nattåget kostade, var det 15 800 poäng och sånt där. Och det verkar vara ett överkomligt pris. Jag vet inte vad det kostar i Sverige att åka upp till Norrland va, men det är väl kanske något liknande. Det verkar lite dyrare kanske i Sverige. Vad vet jag, jag har inte gjort en prisjämförelse. Kanske någonting jag borde göra. Men jag är mest nyfiken på om det går att åka med guldkortet då, och det årskortet överhuvudtaget i Norge nu. När man inte kan åka upp till övre Norrland också. Men det borde ju vara en bra utmaning då för SJ att liksom säga okej, det blir ingenting där, men det blir någonting här lite. Så jag visste inte om man kan byta ut. De som pendlar upp till Norrland och norr om Umeå då, med nattåget då, de har ju inte så stor glädje till årskortet. De kanske är ledsna, men jag som nöjesåker då, eller morgon åker då, kan ju tycka, det spelar väl ingen roll, jag kan ju åka upp till Bodø istället för att åka till Norge. Jag menar, det är Norge som Norge, om man vill tycka sig så. Vi får se vad som händer med det va. Jag hoppas att han får något svar på detta. Det är klart att jag kommer berätta för er vad han kommer till. Han är duktig på att jaga SJ faktiskt, han har gjort det i en hel del andra sammanhang tillsammans. För mig. Och alla andra. Apropå förresten just ingenting då. Så går kväll när vi ska gå upp i hundarna. Så säger jag här, kom och titta i fönstret då. Så tittade vi ner på handelterminalen på andra sidan här. Och så sa han så här, har du sett det konstigt? Rör sig folk där lite underligt. De bygger ju handelterminalen. De kanske ska sno grejer på bygget där. Ja, så här, jag är tveksam till det. Så, ja, gick de runt där. Så kom det en koniskopbil också. Ja. De kanske ska lasta skåpbilen med grejer de har snott där, men jag tror inte man gör det. Det är liksom inte på rätt ställe. Folk går ju förbi där från pendeltåget och så. Så tog de fram starka lampor och började lyssna på fasaden. Nej, jag tror inte att det är kyva, så de skulle inte använda starka lampor och lyssna på fasaden. Men vad gjorde de?
Så vi tänkte vi får göra så, vi tog hunden med oss och så sa vi till hunden att vi får gå inte den vanliga kisträckan nu. Vi får gå en ny kisträcka, nu går vi lite handelterminalen och kollar vad de gör där nere med de starka lamporna. Och då kom fram, så, fram lite och såg vi vad de har gjort, de höll på med. De tvättade nämligen fasaden med högtryck. För ni ser bilden jag tog nu innan jag började filma här, va? Hur det ser ut där nere. Va? Det ser halva huset då i snyggt och fint. Den vänstra delen och den höga delen är fortfarande smutsigt. Jag gissar att kivarna återkommer imorgon kväll och ska fortsätta med resten då. Så var det, det var inga kivar. Den här gången var det inga kivar i alla fall. Jag gissar att nästa gång det kommer kivar så tar de inte med sig fotolampor i alla fall. Men det är bra härligt att hon är uppmärksam då. Så, ja, så blev det, vi fångade inga kivar. Jag fångade bild på ett halvrent hus i alla fall. Så är det väl. Sören Sjöstedt, min kontakt och korrespondent i centrala USA. I Minnesota då. Han skickade, först tyckte det var roligt att jag tyckte hans tips om den här radiojordgloben var rolig. Och sen då så skickade han faktiskt via mail och två stycken bilder, jag hoppas jag kan visa dem. Där han har varit, tror han var stins uppe i inte i Heby men i Morgongåva som ligger bredvid. Morgongåva tyckte han var ett trevligt namn, jag kan hålla med om fullt till full. Morgongåva är väl kanske ett av de bättre stationerna man kan tänka sig, va? Ja, det skulle vara Göteborg i så fall då. Ja. Ja, men så är det, Borongåva, där ligger väl, om inte jag minns fel, Apotea. Va? De som lovade att bjuda mig på besök. Så är det, men det gjorde de aldrig. Nej, så är det med det. Va? Man kan inte få allt här i världen. Någon gång får vi komma till Borongåva och titta på apotea.se. Å andra sidan har ju Matgeek varit här och filmat. Och jag tycker jag har fått en bra inblick utav hur det fungerar på apotea.se. Apropå det förresten. Jag vet att jag beställde strumpor då ifrån XXL då. Ullstrumpor då, va? Som aldrig kom då. Första gången så, ja. Förra gången så kom de inte heller, va? Utan de satt väl levererade och så skickade de en bil och jag såg, det fanns inga strumpor där jag bor, utan jag såg att det fanns i huset i alla fall. Så gick jag ju längs med våningarna då och hittade till slut mina strumpor. Nu senast jag beställde då så fick jag inga strumpor heller, då, men då fick jag ingen bild heller, så jag har ingen aning om var de här strumporna befinner sig. Och jag tänker inte gå runt i hela handen och leta strumpor, va? Så jag har varit i kontakt med XXL ett antal gånger, men jag får inte något svar ifrån dem. Så att jag börjar ge upp då att jag kommer få vara med strumpor eller pengar tillbaka. Jag kan acceptera båda bitarna, men inget utav det har jag fått ett svar. Så de får slå till med stora klubbar då och ta kontakt med min bank och få kanske pengarna tillbaka. Det var ju kreditkortköp. Och det är som ni vet, ni som kan det här, ni som, att om man handlar på kredit och man inte via kreditkort då, och inte får det man har överenskommit, så kan man bara reklamera till banken. Det är nämligen så. Så får man tillbaka pengarna. Det är så. Det är liksom inget problem. Kreditskulder behöver man inte betala om man inte får någon leverans. I och med det. Så vi ser vad som händer. Får jag några ullstrumpor? Jag har bara ett par kvar nu. Så måste jag börja tvätta. Mm. Så är det. Men jag går inte på ullstrumporna, ska du veta. Nej, XXL. Jag kommer att vara stentuff. Sen då så var det Martin Jarenheim då. Han såg min äggmacka som jag tog och åt i, jag måste tänka efter, det var igår morse då, äggmacka, det var det, jag tror det. Han säger att det heter äggmacka där då. Och han tyckte den var god, det var bröd med ägg och så kaviar och så var det chilifläkt och nymalen svartpeppar. Och till det starkt kaffe, det måste vara starkt kaffe till, va? Det går liksom inte att fuska, va? Och bara ta mackan, va? Nej, det ska vara starkt kaffe till, just den kombinationen då. Det är lite märkligt. Ju starkare kaffe, ju mer peppar kan man äta. Tror man inte? Nej. Ja, det är ett problem. Inte mer. Ja, men det är gott. Det är supergott. Åt jag dem också, om ni vill veta det. Så kallar meningslös information. Vad ska ni med den till? Apropå vegetarisk pizza så åt jag en vegetarisk pizza för ett tag sedan med broccoli, grön sparris och svamp. Det kanske var den där kemilien eller sånt där. Vet du. Nej, men det låter jättegott. Han sa att det var supergott, va? Det var det säkert. Jag tycker om vegetarisk pizza, men det måste liksom vara, jag hade ju sriracha på, va? Det måste vara liksom lite bättre den. Det var jag tycker. Alla behöver inte tycka så, men det kan ju tycka att det är för starkt. Men jag gillar stark mat, det blir bara mer och mer. Jag tror att det faktiskt beror på det att ju äldre man blir, ju svagare blir, eller ju sämre blir förmågan att upptäcka smaker, eller uppleva smaker. Så man måste liksom ha starkare smak, mera senap på korven och sånt, va? Starkare senap, starkare sriracha, starkare chiliflex, för att man ska känna någonting. Jag tror att det faktiskt är så. Jag kan ha fel, rätta mig fel. Sen då säger Martin Jarenheim då, han är tydligen från Borås, han skickar ju mycket därifrån. Passa på att dissa min egen hemstation, men man kan ju bara hålla med dig. Och det gäller filmen då, Piff och Puffresa del 4, där jag tydligen hamnade i Borås då.
Passa på att lyssna med egen hemstation, men man kan ju bara hålla med dig. Borås är en väldigt sömnig och tråkig station med alldeles för få tågavgångar och färre blir det, vilket jag inte riktigt känner till. Men om Martin säger det så är det så. Skillnaden mot Göteborg C är enorm. Ja, men det är lite grann av äpplen och meloner, va? Det är liksom, det går inte riktigt att jämföra då. Men tack, jag menar, Borås är ju en spännande stad med en gammal textilindustri och numera då, vad heter det, postord och sånt. Jag handlade mycket på postorder i Borås när jag var en liten pojke. Snäll och vänlig. Nu är jag en stor farbror och fortfarande snäll och vänlig. Men det är trevligt. Det är en gammal textilstad då. Ja, det känner ju ni alla till som har läst i skolan då. Och framförallt Martin Jane. Men tydligen är det inte en stor tågstad då, va? Men kust till kust går i alla fall förbi där då. Plus en del annat och lokaltåg och sånt. Och sen åker man mellan Varberg upp till eller Vänersborg och sånt. Man åker norröver då. Med västtågen. Sen har jag fått ifrån någon som heter Baby Chatterchat. Jag har ingen aning om detta. Jag love you, står det. Det tycker jag är alldeles underbart. Jag ska säga att alla kärleksbetygelser tar jag gärna emot. Dem. Och sen skickar jag med två stycken länkar till 3 minuter, 18 sekunder och 15 minuter och 20 sekunder in i min video. Jag tittade just på en av de här länkarna, den andra orkar inte titta på. Och jag hittade ingenting märkvärdigt. Det var jag sitter och pratar precis som jag gör här. Jag förstår inte varför den här personen är så förtjust i mig. Det kan möjligtvis vara så att den andra länken som jag aldrig tryckte på inte går till min film. Vad vet jag? Ingen aning vad. Något mysko är det, va? Men man får i alla fall sluta med en god känsla av att det är någon som älskar den då. Ja, förutom då ens barn och Harriet kanske också så. Ja, ta inte det där för allvar. Det finns mycket skumt på och underligt på internet. Då. Inklusive farbröder som sitter på en balkong och pratar strunt. Nej, men jag tycker det här är kul. Jag hoppas ni tycker det är roligt också. Det verkar ju vara så. Antalet visningar går upp. Jag hoppas få lite fler prenumeranter också. Vilket väl kanske inte riktigt funkar 100%. Och annars får jag fler visningar. Och det är ju det som egentligen räknas för mig då. Därför det betyder en slags erkänsla att ni tycker att det jag gör är roligt och ger er någon form av bidrag i er tillvaro. I min tillvaro är det här väldigt kul. Jag tycker det är roligt som helst. Så att om ni vill och ni kan och ni vågar, framförallt om ni har lust, är ni jättevälkomna i morgon som är onsdagen den 14 oktober då. Så blir det säkert någon film också då. Kanske blir det någonting på morgonen, kanske blir det någonting på kvällen, kanske blir det någonting på natten. Nej, natten inte. Då sover jag. Apropå sova förresten. En natt sov jag över hos Jan Björklund. Ibland drömmer jag som alla andra människor, ibland, och jag drömde sina mardröm då. Och det är inte relaterat till Jan Björklund, men jag drömde, jag somnade om i morse. Att jag sov över hos Jan Björklund och hans familj då, och så skulle jag åka därifrån på morgonen. Då fick jag inte ta ihop i alla mina grejer, det är ju sådär typiskt dröm då. Och sen kunde jag inte, visste jag inte vad jag skulle ta vägen heller, jag var fullständigt, jag såg inte det då. Så Jan Björklund tyckte jag skulle gå och besöka en läkare. Jag tyckte jag hade dålig koll på vad jag skulle göra. Men då vaknade jag. Men Jan Björklund, han var trevlig. Han var jättetrevlig. Hela familjen var trevlig. Men jag tyckte det var lite jobbigt att jag inte kunde få upp mina grejer och ta mig därifrån. Så är det man drömmer morgon. Det är inte alltid man drömmer morgon. Det är inte så ofta faktiskt, men det händer ibland då. Det var kul att jag fick lov att träffa Jan Björklund. Jag fann det ändå inte var verkligt. I med det är pojkar, flickor, kärringar och gubbar. Som jag alltid brukar säga, håll avstånd. Tvätta händerna, åk in i kassliga, håll er hemma då så ni inte smittar oss som är gamla och köra. Så syns vi igen på sak imorgon då, om ni kan, om ni vill och ni vågar och framförallt har lust. Och kom ihåg, ni är bäst!